the right thing, redhead king. Hus. Och sen när jag blir äldre då ska jag bo i Torekov där jag är född. Tror jag. Live ute i Stora Hallen här på ungdomsmässan. Det är Robin Razz. Det är diskotek som håller på. Hip-hop, hip-hop. Det är mörkt, men det går att dansa. Skulle ni beskriva er musik? Ja, dansant. Dansant dansmusik. Finns det några ord för er musik? Ja, vi kan väl säga funk. Fresh 2000. Funky beats for your mind. Your soul. And your body. Ja, dansmusik helt enkelt. Jag tänker liksom chupa chupa, du-du-du-du. Är det typ så eller? Nej, lite mer laid back. Lite mer laid back. Men ni snackade om acid där förut. Acid är det här, är det här. Ah, det här. När vi pratar om acid så pratar vi negativt. Det är därför till exempel att mikrofonen är för nära och tycker att det är acid. Är det syra också då? Ja, syra också. Kan inte du lära mig några ballord som inte jag kan här som ni kan? Ja, jag kan lära dig att man loungear. Man är fresh 29, man loungear. Det är typ en cooling, man ästlar på den här vägen. Så här. Is that a real camera over there? Okej. Ja, men då undrar jag så här. Snackar ni så här med era föräldrar? Nej. Morsan, det gör jag inte, eller hur? En enharmonisk förväxling, vet du det? Ja, det är så här man sätter upp med stag, de som man byter ut mot kylskåpen på sidorna. Sitter strax ovanför listen. Vi använder inte så mycket såna just för tillfället. Vi kör mera funky beats for your mind. Basic. Back to the roots. Hur kommer ni att låta år 2010 om 21 år? Det är svårt att säga, men eftersom vi är fresh for 2000 nu så bör vi vara fresh for 3000 då. Ja, men vi kommer ha hela tiden ett uttryck för rytm i musiken, va. Vi kommer ha funk beats for your mind and your soul and your body. Det är framtiden. Framtiden är rytmik. Hon har ju varit med i toppstationen tidigare, men med sig nu har hon också mästerkultrapparna Eric B. and Rakim i låten Friends.